Juletider. För oss människor innebär det invanda trygga ritualer och seder. Julklappshandlande, julfintstädande, julstressmedicinätande. Men är det verkligen så illa? Är inte julen en tid för oss att sprida ett glädjens budskap till nära och kära? Låt oss slumpartat låta några trevliga, vanliga medmänniskor hälsa till vem de vill. Ett sätt för oss att hjälpa till att sprida kärleken i juletid. God jul skulle jag vilja rikta till jultomten. Jag har faktiskt varit, duktig i år. En god människa har jag varit. Jaha, ja. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Här har vi en doktor, doktor Gustav. Vad kan han ha på hjärtat, månntro? En julhälsning från doktor Foghammar. Ett äpple och en liten konjak om dagen håller ordning på magen. Hjärtat och själen mår bra. Lyssn till vad doktor Foghammar sa. En julhälsning till alla kverulanter, hypokondriker, kanaljer och andra busar. Skål! Det här är Niklas, en riktigt trevlig stjärnskådis. Martin har valt att hälsa till Kelvin och Marita, min mor och far. Det hände sig vid den tiden att det utgick ett påbud från kejsar Augustus att hela världen skulle skattskrivas. Alltså, visst blir man förvånad. Det har gått ett år till. Och nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Ja, och jag vill bara skicka en liten hälsning till er. God jul, gott nytt år och lite förundrat undrar jag. Alltså, man har ett litet barn som Jesus i famnen. Och det barnet ligger där. Vad ska vi kalla honom? Då kom ni på Jockum. Hur tänkte ni där? Jockum, Jesus hade varit bättre. Därför att om jag behöver Jesus så behöver jag nästan Jockum mera. God jul och gott nytt år. Här har vi Ronny som önskar er alla god jul. Merry Christmas! I hope you have a fucking kick-ass Christmas, cause Santa is bringing you a lot of good presents this year, cause I've been banging his wife for 6 months now. So everyone will get whatever you wrote down on a paper and sent to the North Pole. If you didn't, you can actually send an email to me and I will give it to Santa's wife. And sorry Santa, but you know, you work too much. Det fastnar en liten grej på vägen här. Jag uppfattar att du kommer. Sveriges trevligaste polis, Magnus. Vem skulle han vilja hälsa till? Jag vill önska en god jul och ett gott nytt år till all blåljuspersonal i Sverige. Så ses vi till våren. Och vad vore inte julen utan vår Davidstjärna? God jul vill jag önska till alla er som jobbar bakom kameran som det heter. Hur fan står ni ut med till exempel programledare? Sådana som mig och alla andra. Det känns inte så bra, kan jag få ta en till? Jag tycker jag snubblar lite grann, det här ljuset är lite jobbigt. Och hur ser det här ut? Och så kan jag få ta en till? Är jag bra? Är jag duktig? Kan ni ge mig uppskattning? Jag är törstig, jag är hungrig. Hur många programledare är bra överhuvudtaget? Va? Sätt en påa och ät lunch. Hur som helst. God jul på alla er som jobbar med teknik bakom kameran. Wow, att ni står ut. Jag älskar er, mina kollegor. Gud vad jag är trött på dem. God jul! Och det här är Matilda och Stella. Vem kan de vilja hälsa till? Jag skulle vilja hälsa till tomten, vad jag älskar. En nolltråd och en robothund. Och min lilla syster önskar sig en docka som kan gå och prata och en bebis och en ruschelkarl. Ja, nu har ni sett ett normaliserat genomsnittligt svenskt julbudskap anno 2015. Då återstår det bara att från oss alla i Sommersandelin-familjen, Sommerbolagen, önskar er alla en riktigt god jul.
God jul! Och ett gott nytt år!